är det som händer? Vad är det som händer i huset? Den här veckan har vi... Amma! Ja, Alma skriker. Och Harry skriker. Och Uma skriker. Vi har Almas kompis här på besök i några dagar. Så vi har ett barn till i familjen. Ska vi gå ner och kolla vad de gör? Ja, kom då. Ska jag bära dig? Kom då. De bor nere i källaren. Vad gör ni här nere? Vad ni skriker och låter. Ja, men alltså... Jag och Uma har typ ett fort här inne. Eller har det varit liksom ett rum? Här är det sovigt. Ja. Och Harry försöker bara komma in. Och du förstöra allt. Eller såhär, bara ligga i säng och... Gud, allt. Alma, titta inte hit. Kan... Nej, inte med klocks. Inte med klocks. Oj, oj, oj. Alma, titta inte hit. Jag hade skorna på dig. Sådär. Nu kan du hoppa runt. Vad var det du skulle göra? Jag skulle försöka blåsa den i hennes ansikte fast den som inte var för god. Den når ju inte upp till hennes ansikte. Det är sommarlovsmode. Barnen är lite uttråkade och hittar på en massa konstiga lekar. Laura har varit på förskolan. Hon är hemma nu. Harry har varit på sommarlovsflitis några timmar. Men det har stängt nu för sommaren. Så nu är det bara barn. Vad säger du? Viskar du? Ja, det var en posthög. Kong Kink. Ja, öppna. Ja, det kan man verkligen tycka. Alltså förr i tiden, kan man säga förr i tiden, förut så hade vi postöppningar på kanalen. Vi fick ju post från tittare och företag. Oj, ja. Wow! Det får vi ju fortfarande, bara att vi inte gör såna här postöppna videor längre. Är det väldigt mörkt här? Ska jag gå och tända? Nej, det är rätt okej. Vänta. Men kolla! Det är ju en bok av Jumi och Tom. Den kommer från... Wow! Bonnier. Bok! Ja, en bok. För Harry kanske. Lite för större barn. Ja. Tror att det är ä-u-u? Nej! Ä-u-u? Det är Lauras ord för glass. Jag tror inte att någon har skickat glass till oss, Laura. Nej, det tror jag inte. Ja. De har skickat... Yeah. Ja. Fisk! Kan det vara det? Fisk! Fisk, ja. Gångink! Åh, vilken fin! Den passar ju perfekt. Ah. Ocean Crusaders. Mm. Oj, vad fina saker. Ja, vi blir ju jättebortskämda. Och det är en av anledningarna till att vi slutade med de där videorna. Vi kände oss för bortskämda. Alltså att vi bara satt och öppnade en massa saker. Och sen så vill vi inte heller att tittare ska känna att de måste skicka saker till oss. Företag är ju en annan grej. Ja. Men... Mamma, det är kongins. Men det finns något där också under trappan. Den kan vi ta upp till vardagsrummet och öppna. Pappa kan få öppna den. För det är en kompis till dig som har skickat. Ja. Ja. Så. Jag har två tjejkompisar. Gamla tjejkompisar. Som har startat ett företag som heter Bonky. De finns på Instagram. Bonky Studio. De frågade om de fick skicka lite grejer till oss. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det är. Men de håller på med psykisk hälsa för barn.
och hjälper till och gör bra grejer för barnen. Mina dagliga känslor som har olika färger, pigg, glad, ledsen, trött, arg, bra. Ska man fylla i det där? Ja, så kan man fylla i här hur man mår. Ja, den var fin. Ska vi se vad det andra är då? Ja. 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 Kolla här. Och det här skulle vi ha behövt när ni var små. Här kan man ha så här, på morgonen ska man borsta tänderna, gå på toaletten, äta frukost, klä på du, sig. Laura är ganska liten faktiskt. Det är jättebra. Ja. Och då kan vi ha den här på väggen och så kan du få göra ett litet kryss varje gång du har, eller rita något i rutan, varje gång du har gjort det. Ja. Det är hur bra som helst ju. Jättebra. Oj. Ja, precis. Det men där... det där hade varit toppen. Harry var liten. Ja. Titta. Precis så. Hade varit ännu bättre om den här hade varit en liten whiteboard. Titta. Magnetisk som man hade kunnat sätta på kylen typ. Titta. Men gå in och kolla på deras Instagram. Där. Bonky Studio. Där ska vi kolla den också. Ja. Oj, massa djur, kolla. På insidan. Lär känna varandra och era känslor. Oj, den var läskig. Den är arg. Shit. Vad stor den är. Enorm. Den tar upp hela vår lilla trädgård. Wow. Ja. Wow, mamma. Wow, Laura. Var kommer den ifrån, studsmattan? Den kommer ifrån våra kompisar här nere som flyttar hem nu. Väldigt tråkigt. Men kul att vi får deras studsmatta. Vi har även fått utemöbler. Ja, utemöbler. Och massa ved. Men det är inte så jättespännande. Nej, men veden är framförallt inte så aktuell nu. Men, ja. I vinter kanske. Och i höst. Ja, du vill inte få vänta lite. Så. Grym du är. Ja. Bra jobbat, Harry. Så hoppsugen. Är det någon mer som är hoppsugen? Jag. Så där. Kommer du in? Ja. Ja. Harry? Tagit bilen in till stan. Mm. Det blåser, jag hoppas att ni hör oss. Och vad ska vi göra här? Vi ska gå på Tivoli. Vi ska gå på Tivoli. Det finns inget nöjesfält i Lissabon. Faktiskt inte ens i Portugal, det finns bara vattenparker. Men det finns ett tillfälligt Tivoli. Ja. Och ska vi gå in? De är så pepp. Ja. Vi var inne i stan i söndags och käkade och såg att det här fanns här, så vi var tittade runt lite och barnen var så, vi måste åka nu. Så vi sa nej, vi väntar några dagar. Så nu är vi här. Ja. Och vi kommer lite tidigare den här gången, så det är ljust. Sist vi var här var det mörkt. Ja, ja. Oh, wow. Vad är det du ser där? Mio. Oh, wow. Någon mer som är sugen på det här? Nej. Alltså, jag vet inte. Jag tror det bara är Laura. Faktiskt. Ja, jag tror inte ens att ni kommer in i det där. Nej, nej tyvärr. Det kommer bara från huvudet. Ja. Hur funkar det här då?
alla åkattraktioner är separata entreprenörer. Så alla har en egen liten betalbox eller typ så här kontor. Mamma. Vill du gå in där? Ja, det är klart vi ska göra det. Men jag måste betala först. När du stod och pratade hörde jag bara henne bara mamma, mamma, mamma. Men man betalar i varje fall för varje ride separat. Men ska vi börja med att betala för henne här så får hon göra något kul. Ja. Nej, men jag tror det ska vara någon här egentligen, men... Laura! Jag är lite rädd, hon går iväg här nu. Det känns inte så säkert. Nej, det är väldigt osäkert. Det finns inga räcken, finns inga avspärrningar, ingenting. Så det är... Jag är halvsugen på det här, men vi får se. Det kommer se gå bra. Yes! Barnen är väldigt sugna. Hamnade du i finkan? Ja. Roliga finkan. Verkligen roliga finkan. Ja. Vad vill ni börja med då? Vi vill börja med den masken. Jag, Harry och Uma vill köra den. Någon av oss kommer behöva åka till bänken. Oj, vi får se hur det är. Ni får turas om och åka själva, Alma. Ja, självklart. Alltså vi kommer inte bara lämna ut dem. Nej. Nej. Du får följa med oss. Vi får oss betala. Ja. Vilken kul roll du fick. Den var rolig, speciellt i slutet. Den var lite långsam i början. Ja. Du ser inte så impad ut. Nej, det är för att alla roliga är typ stängda. Men öppnar inte de lite senare då? Jag tror det, Harry. Vi tror det. Vi hoppas. Åk! Det är bra, Laura. Åk! Vad knäppt det känns att stå utanför. Hon är verkligen ett litet barnfängelse. Oj! Vad roligt. Hon fick lite hjälp där, vad bra. Mm. Men det här är ju för de minsta så att man ska kunna låsa in dem och sen så kan man springa iväg och göra annat. Taskigt. Hej! Oj! Där kommer kompis! Det här är ett lustigt hus. Det ser väldigt så här olustigt ut. Ja, men att hon står där. Ja, det känns lite skräckligt. Vill ni gå det här då? Ja. Version av ett lustigt hus. Det är inte som på Gröna Lund till exempel. Eller vad säger du, Harry? Är det som på Gröna? Ja, lite. Hörrni, hörrni. Sisten är det sämst. Jag vill göra det här igen. Vill du göra det igen? Ja. Det var jätteroligt.
tycka om det. För att vi tänkte ju om Laura skulle kanske vara den. Nej, hon är för liten. Nej. Hon får vara i sitt lilla barnfängelse. Ja, ni kan göra det igen. Men ska ni inte göra något annat först? Jo, köpa sockervadd då. Okej. Sockervadd i hink. Väldigt gott. Är det det? Ja. Vad smakar det? Det smakar typ klumpa på något sätt. Tror jag. Är det smak? Ja. Nej. Klubba. Ja, det klubbar i hinken också, ja. Du kan få den sen. När du har den. Man får ta en klubba i taget, Laura. Du matchar ju med klubba. Nej, med sockervatten. Det blir snurrigt. Men jag tar den här. Laura kommer in. Nu har de höjt musiken och solen börjar gå ner. Det var superkul. Ja, du tycker det? Ja. Det var verkligen annorlunda. Mm. Inte likt något vi har varit på tidigare. Och det fanns typ de där radiobilarna och typ kraschade in och det var Nej, men de var ju livsfarliga. De var helt livsfarliga. Jag har en bula här bak. Men en grej också som ni inte kommer ha sett är ju att varje sån här åktur var så lång. Ja. Tror du att det var för att, eller jag tror att det var för att man betalade separat. Så de bara, nu ska ni få valuta för pengarna. Man satt ju dem där i typ 10 minuter. Ja, det var väldigt långa rides. Men det fanns inte så många rides att åka. Nej, och det var inget folk där. Det kändes nästan som att vi var ensamma. Privat tivoli. Ja, det var nästan som att de väntade på att ridesen skulle bli fulla innan de körde igång. Så de som betalade för... Wow, vad gör du? Du får inte... Jag håller handen så på kameran och så håller han på min hand så det känns som att jag ska vara... Ja. Ja, men det var jätteroligt. Ja, det var ska vi bara... Min favorit på tivolit var... Disco-grejen. Ja, Hard Rock heter den. Yeah, nej, men nu får du sluta på kameran. Yeah, boy. Ja, Alma och Uma är och köper glass. Yeah. Yay. Laura är på dagis. Ja. Varför går de och köper glass? Vi har ju glass. Har vi glass? Isig frys. Nej, har vi glass? Vi har fisig. Jag tror inte att den finns i Sverige. Och här har vi en glass som jag inte direkt vet vad den heter. Den heter Gelado Morango. Det är alltså jordgubbsglass. Men alltså, det här kan ju inte tjejerna veta att vi har. Jo. Nej. Jag sa det till dem igår. De är lite ho-ko-ko-ko-ko-ko-ko. Vi har inget soffbord kvar. Nej. Våra kompisar, som ni träffade i förra vloggen, Ture och Charlie, som har gett oss studsmattan och utemöblerna, eller ja, deras föräldrar, Johan och Marita. Hela den familjen har tagit tillbaka sitt soffbord som vi fick låna. Ja. Ja. De har gett snälla och lånat ut det 1,5 år typ. Mm. Ja. Så nu sitter vi här på mattan. Ja. Vi måste verkligen köpa ett soffbord. Ett eget soffbord. Men jag tycker det är ganska mysigt att ha en sån här lekyta. Jättefint. Alltså för Laura också. Man kan brottas och sådär. Man kan spela Just Dance. Jag undrar vilka som brottas. Ja, Just Dance, det är bra. Exakt. Mycket bättre än att brottas. Eller så kan man spela Super Mario. Nej. Super Mario Odyssey. Men sluta. Vi har en dagens fråga.
Hur går det med Laura på förskolan? Hur går det för henne? Hon är där nu. Ja, hon är där nu. Hon älskar ju att gå på förskola. Hon älskar det. Och vet ni vad? Det är faktiskt inte en förskola. Här i Portugal går man på dagis tills man är tre. Sen börjar man förskola. Det heter kresche. Men strunt samma. Hon har det jättebra. Det står sig bolinjas. Det står sig bolinjas heter det. Hon älskar det. Ja. Ja, hon älskar det jättebra. Det är jättespartanskt och det är jättehärliga fröknar. Mm. Och det är jättehärliga barn. Alltså det är en anledning till att jag inte vill flytta tillbaka till Sverige. För att hon har det så bra där. Ja. Jag har aldrig varit mer nöjd med någon så här barnomsorg vi har haft till någon av våra barn. Nej. En gäst och köp på Lindjärs. Det är fantastiskt. Mm. Så hon har det jättebra. Ja. Hoppas att ni också har det på ert sommarlov, semester eller jobb eller vad ni nu gör. Ja. Och att ni har haft en härlig midsommar. Nu somnar han. Ja, det är så tråkigt bara. Sommarlov. Jag är jättetråkig. Okej, vi gör så här då. Det är sommarlov. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Mest tummar upp och glöm inte att prenumerera. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hej då!